Spydde du? Nej, hicka. Nu kommer en nys, vänta. Prosit. Nu kan jag bara göra när jag tar iväg tabletter och låter det verka att jag tar. Fan. Är det whisky? Nej, det var vatten. Nu slänger jag upp ett tält här och ska köpa det där Storbys. Hopp! Vad är vi här då? Björn? Vars? Söder om mig. Det kan vara den björnen vi sköt på innan, sen kan vara arg, passar det. Ser misstänkt ut här som det är blod där. Åh! Jag kommer mot mig! Ah! Du! Dog han? Ja, han dog. Ah.